Den här kapslingen kallas Qmax och det är en perfekt lösning för dig som vill montera en router ihop med antenn och göra allting vattentätt. Kanske installera allting utomhus och ha minimala kabelförluster. Ja, den här kapslingen ger verkligen många fördelar. Häng med, ska jag berätta mer. Det här är Qmax, det är en kombinerad kapsling och antenn. Och i den här kapslingen så monterar man sin router. Och routern den sitter då väldigt nära antennen, vilket gör kabelförlusterna väldigt små. Och tack vare att man håller ner kabelförlusterna så får man en optimal antenn med minimala kabelförluster. Routern spänningsmatas sen via Ethernet-kabeln. Och det här gör installationen väldigt enkel. Man behöver bara dra in en nätverkskabel till ett nätaggregat. I den här videon ska jag gå igenom hur du monterar in din router i Qmax och vilka olika delar som följer med i paketet. Qmax levereras i en kartong och i den här kartongen så har vi då ett vägg- och mastfäste som är ställbart i lite olika vinklar. Vi har med 2 stycken fästklamrar för antennmast. Vi har med 1 stycken wifi-antenn. I just den här kapslingen så ryms en RUT 240 som har 1 wifi-antenn. Om du har till exempel en RUT 950 eller liknande med 2 wifi-antenner, ja då följer med 2 wifi-antenner. Och om vi lättar på locket inuti kapslingen så ser vi här då att det är en gummipackning runt kanterna. Vi har en plats här där vi kan montera routern. Vi har kablar till den mobila antennen. Sen medföljer det en nätverkskabel med kabelförskruvning, ett antal skruvar. Och i botten här på kapslingen så finns då anslutningen för wifi-antennen. Routern den snäpps fast i det här metallbläcket som är fjädrande på sidan. Så vi stoppar ner routern där, sätter fast den med det fjädrande bläcket. Sen ska vi då skruva fast antennerna. När vi har skruvat fast antennerna där så kan vi då även ansluta wifi-antennen. Så där, nu sitter routern på sin plats och det är dags att montera den här kabelförskruvningen. Och kabelförskruvningen den måste monteras in i kapslingen för att kunna spänningsmata routern via Power over Ethernet. Vi för in nätverkskabeln i botten på kapslingen och så säkrar vi den med mutter och gummipackning från insidan. Och sen ansluter vi då nätverkskabeln till routern och det är ju då den här kabeln som den också ska spänningsmatas via. Och därför måste vi sätta in den på routerns LAN-port. Så och LAN-porten det är den närmast SIM-kortshållaren. Nu är det inte mer vi behöver göra. Vi sätter ihop antennen och ser till att gummipackningen hamnar på sin plats. Och så vänder vi på den här och skruvar fast de 4 skruvarna. Och då finns det med långa skruvar som du ska skruva fast med en stjärnskruvmejsel. Nästa steg är att sätta fast väggfästet. Och då kan vi vara noggranna här och se att den här kapslingen har 1 skruv som är märkt med en jordsymbol. Och där ska vi sätta den här jordkabeln. Då ser vi till att den sätts på rätt bult på insidan. Vi börjar med den och sen kan vi skruva fast de 3 sista bultarna. Och de här skruvar vi fast med en insexnyckel. Men jag föredrar skruvmejsel och då står det nummer 5 på bitsen. Så, och då har vi då möjlighet sen att sätta fast mastklämmorna där. Eller om du vill montera den direkt på vägg. Var gärna noga med att du får med dig jordningen hela vägen. Så att den här blir jordad. På baksidan av kapseln ser vi att det finns ett vattenpass som gör det möjligt att se att den är monterad rätt. Och sen är det här fästet justerbart i väldigt många vinklar. Nu är det dags att montera nätverksanslutningen i botten här. Då tar vi och plockar isär vår kabelförskruvning. Sen börjar vi med det steget som man kanske vanligast glömmer. Vi sätter på den delen där. Trär på gummipackningen där som är slitsad. Sen trär vi på den delen. Är noggranna med gummipackningen. Och så kopplar vi in nätverkskabeln här. Skruva fast det hela med handkraft. Sätter i packningen där. När vi drar ihop allt så kommer det här att bli en vattentät anslutning. När du väljer nätverkskabel så tänk på att den här då ska sitta utomhus och du behöver kanske ha en UV-säker nätverkskabel. Och sen så kopplar du den sista delen in i ett passiv Power over Ethernet-aggregat. Sådana här nätaggregat som passar till det här finns att beställa på vår hemsida. Så sista steg, om du då hade tänkt att använda wifi-anslutningen, ja då skruvar du på wifi-antennen här. Sådär. Kapslingen färdig att använda. Den är lätt att installera tack vare att det går att vrida fästena för att hitta den bästa antennplaceringen. För mer information om Qmax och andra kapslingar till Teltonika routrar så besök vår hemsida www.induo.com. Tack och hej!